Vi kallar oss Värmlands fältjägare 1808. Det började någon gång på 1970-talet med ett gäng som var intresserat av skjutvapen, särskilt gamla skjutvapen och krigshistoria. Sen om vi ska förmedla den historien vidare, då måste en ju ha utrustning som stämmer någorlunda överens med det som fanns. För annars är det inga mening med det. Skansen har ju ett stort värde för hela platsen här och området runt gränsen. Det handlar ju och har i historisk tid handlat framförallt om krig men även om fred. Om vi nu ser relationerna mot Norge lokalt, det har ju alltid varit positiva. Där har det varit kommunikationer och man har gift sig över gränsen och man har haft samarbete på alla vis lokalt. Utan det är ju på nationell nivå som det har varit krig. Nu handlar det mer om samarbete och fred. Det här var strategiska vägar från Oslo och över här ner till Karlstad och sen till Stockholm. Så därför var det så bra att ha den byggd här. För då kunde de stoppa norsk-danskarna så att de inte tog sig in i Sverige. Edaskans har varit i bruk på 1650-talet. Sen var han på 1718. Då var ju Karl XII här 3 gånger. Och då var det byggnader här uppe som sen vart raserade. Så när de kom tillbaka sen på 1780-talet, då fick de bygga upp nya hus. Och de husen, det är de som är utmärkta här på Skansen idag. Och sen då 1808, när vi var på väg att bli ofred med Norge, så fanns det ju kanoner här uppe. Och sen 1814 lades Skansen ner, när vi vart union med Norge. Vi har en förening nere i Åmotsfors som heter Edaskans museiförening. Och där nere belyser vi händelser som har varit här uppe. Men att vi har modeller och berättelser lite vad som har hänt här uppe. Det är både gamla och unga som kommer som säger att oj vad mycket det har hänt här uppe som vi inte vet om. För att beskriva historien för framtida generationer så är det ju väldigt viktigt att kunna behålla den här miljön. Och det här att vi kan använda till skolarbete, kanske skolbarn kommer hit och även turister då, naturligtvis. Men framförallt för våra egna invånare tror jag det är väldigt viktigt. För att kunna gå framåt så måste en ha ryggsäcken med sig. Och det här är ju en del av vår ryggsäck.